Safarirallyt. Blotta namnet ger en vision av dåliga, nästan obefintliga vägar och stora problem. Och den visionen är alldeles riktig. Rallyt benämns med rätta som världens hårdaste biltävling. Det körs genom Kenya, Uganda och Tanzania i Östafrika. Kenyabröderna Joginder och Jaswant Singh var inte direkt okända när de startade med Tom Tranas Volvo från föregående år. Men de var världsberömda när de gick i mål. Rallyt är cirka 5000 km långt och därav är det bara 30 mil på asfalt. Hastigheten på fartsträckorna ligger på 90 km i timmen och genomsnittsfarten för hela rallyt är 65 km i timmen. Vägarna kan ibland förvandlas till rena leran. Lera, sa vi. Det var något som inte ens bröderna Singh undslapp. Men de visade upp en förnämlig gungningsteknik och tog sig fram ändå. Som alla gånger tidigare i rallyts historia var segraren just från Östafrika.